in med Higher and Higher. Alexander Bard. Martin. Du har tre starka vapen. Två av dem behöver inte ens kommentera här, för de gör att publiken jublar. De heter Rösten och de heter Ödmjukheten. Men det tredje vapnet jag tänker vända mig till nu, det är det som alla underskattar igen. Det heter Intelligensen. Och du ska säga varför jag är ändå skeptisk till det här framträdandet idag. Och det är du är den av de sex som uppträder här ikväll som är mest pastisch och minst äkta här ikväll. Det här kallas Weddings, Parties, Anything i England och USA. Vi kallar det coverband i Sverige. Och du kan ännu bättre. Och det är det jag tänker vända mig till när jag säger att du ska gå till Intelligens. Jag vill ha tillbaka Martin. Och jag vill tillbaka nerven. Nej, men sluta nu. Det här är löjligt. Jag tror hela Sverige satt och gungar nu. Och du, dina killeshäl att du inte kan dansa, den tar vi bort på en gång. För du dansar mycket bättre än Laila. Så är det. Sen är det så här att sjunga sång, det är ju så, det är som gammalt. Vi blir bara bättre och bättre. Och du sjunger bättre och bättre med åldern. Och du sjunger här med hjärta, smärta och med soul. Så att, absolut jättebra. Jag tycker att det finns ingen tvekan om vilken fantastisk röst du har. Jag håller inte med Alexander, jag tycker du var grym sångmässigt. Däremot så skulle jag vilja sett några steg. Lite Blues Brothers. Kan Blues Brothers så kan ju för fasen du, eller hur? Ja, kanske. Jag har inte sett Blues Brothers. Här, titta på Blues Brothers. Tjena, tjena, Martin här. Om du känner ett starkt behov av att rösta på mig så ring 099 414 04 eller smsa Martin till 72 400. Tack så mycket. Ja, sämre läxor kan man ju få när man tittar på Blues Brothers. Det är helt okej, rolig film. Men, vad kände du själv? Det var lite blandat här. Vad tyckte du själv om ditt framträdande? Det kan alltid gå bättre, alltså. Så är det ju. Men jag var ändå nöjd, kände jag. Jag fick en kanonlåt.